I årets budget är de 10 välfärdsmiljarderna den största satsningen som vi gör för att värna den svenska välfärden. Och därutöver har vi viktiga investeringar för fler jobb, bättre matchning och nödvändiga klimatinvesteringar för att möta klimatutmaningen. Så det vi har gjort de här åren är att stärka statsfinanserna. Vi har hanterat flyktingkrisen och vi kommer att fortsätta värna välfärden, investera i fler jobb och i vårt gemensamma gröna samhällsbygge. Om vi tittar på den här budgeten, Ansvar för Sverige, så är det en budget där vi tar oss an de utmaningar som vi ser. Och vi gör det utifrån goda förutsättningar. Vi har en stabil tillväxt i Sverige. Den är högre än i de flesta jämförbara länder i år, men vi ser också en stabil tillväxt under de kommande åren. Vi har fler jobb, 120 000 fler jobb jämfört med för 2 år sedan. Vi ser också sjunkande arbetslöshet. Och vi har stärkt de offentliga finanserna betydligt. Och vi har nu en ny prognos, den senaste prognosen, så visar det att vi har balans redan år 2018. Vilket är bättre än de siffrorna jag visade på Harpsund. Och vi ser sedan stora överskott under de kommande åren. Vi har och fortsätter jobba med ordning och reda med skattebetalarnas pengar. Avskaffat dyra ineffektiva lösningar, se till att få in mer av de skatt som försöker undandras via skattefusk och skatteundandragande. Och vi presenterar också viktiga reformer där vi tar ansvar för Sverige i den här tiden av stora utmaningar. Och jag kommer idag också kunna presentera nya jobbsatsningar där vi mer än fördubblar yrkesvux. Som är en viktig åtgärd dels för att 9 av 10 som går ut i yrkesvux går direkt vidare antingen till jobb eller fortsatta studier. Men det är också viktigt för att vi ska kunna hålla i tillväxten eftersom vi ser ökande flaskhalsar där företag har svårt att expandera för att de har svårt att hitta rätt arbetskraft. Och då är yrkesvux någonting som är efterfrågat av näringslivet.